Oj, gör ingenting. Då tar vi den igen. Är det på golvet? Och då tar vi så här. Du har hängt uppe på taket. Nej. På våra tak. Karlsson på taket. Sitter Karlsson där? Nej, han bor där. Jag tror att Karlsson bor i Vemmebu. Vi har sett Karlsson där. Du var i Pippi Landströms baken. Eller hem? Nej, där är hans länställe bara. Är det länställe bara? Okej. Okay. Och annars är det på dig? På din tak? Nej, men det kan vi inte göra tyvärr. Det kan man inte göra, det är farligt. Det kan bara Karlsson göra. Mamma måste flyga på Karlsson. Jo, då måste man fråga Karlsson. Kan du lyfta mig på taget? Men han kommer inte ner så stor. Så det är stor, då kommer jag klättra på taget. Tror jag att du kan göra det? Det kan vara spännande om man kan. Det kan jag. Då kommer jag också. Ja. Men det är en här stor båt! Du kan ju till en sån där stor båt också. Vad ska du göra med den då? Ska du lyfta den? Ja, kan man. Då kan du. Det är på taket! Nej, inte. Då kan man klara på taket. Jo. Det kan man. Då måste man vara jättestor. Men man har förut. Och en halv och en 13. Då måste man kanske vara 20 år. Ja. Eller 21. Eller 100 år. Eller 100. Eller är man för gammal då?